Så ta idrotter, OL I Tokyo, narskast, og Sverri Sandberg Nielsen teker om vikeskiftet lot og I senaste kappingini omdann sommarleiknum. Tja, rekvar annon snurta seg nu om at finpussa senaste smatingini. Det kan man se. Sverri Sandberg Nielsen fyrrøkka seg til World Cup 2 I Sveis. Batteren skal via så lydet som gjørlet, og tog røyner han å se at her luttel skruer til. Så det grannet. Det grannet. Åh, vindmastånd. Oj. Nei, det Det så selv om man gjør ganske omgang nå, men det litt smarthingsene som vi gjør. Altid at Sverri skal luttekke I OL 17 I sommer, just hendan kappingin og Luzern særlig tutninga mykje. De fleste brukar til liksom, en test av en skola til at den har en middel av OL. Så vidar vi sånn at fyra gånger så godt som möjligt og så, ja, så får det så tjekka hendur I vikskiften og hvis det så ganger godt så vidar vi det test som det har gjørs til lika vel. Hvis det ikke ganger så veldig godt så har vi det sånn at til at justera og denne finna akkurat nødja veier til at det blir bedre da vi kommer til å låne. Jeg tror at de fleste rekværende røyna toppa til hese kappingsene, kan det også ha nekva sida for kjølsallit. Hvis det ganger vel, og hvis det ikke medalje, eller hvis vi vinner, så det sånn at jeg snar boost for ja, altså kjølsallit kommer at jeg rekker kjøtt og at jeg vi. Men altså, det betyr ikke at hvis det ganger gal her nere, så det ikke tror jeg at det for fullstendig kåltjadlæren, tror jeg at jeg vet at jeg kan rekke kjøtt, men det bare en spørning jeg finner av att få timingen rätt här som formen och tekniken och det mentala till allt lag som spelar Samsons. Jag har nog färdöningar nu alltså. I bägge riktningar då. Det första där när det första distansen som körde ner det här fick jag att checka så det väl men det en sån värdering man måste ha var atletikus det føles för mig och hur så kött det är och så I förhåll till vattnet. Mm. Så jag hade det förhåll när jag var sin rinke och bara inte har gjort att jag har först att jag körde gånger så gott som jag gärna vill ha eller som jag hoppas. Yeah. Men så är det I morgon då rådde jag sista distansen när jag hade varit gott över. Och då gick det gott. Så jag hade det större bara där. Det skönaste kappingarna har varit Sverri och tyskaren Oliver Zeidler. Ofta dølt fyrsta og annan plass I Sunamid. Og det også han som Sverri råkna vi ved største målstående til året. At torskaren rævlig gåver om han fær til rette vekker. Han nok så overfæren, så han hever sin, eller hever haft ringt via legva og negva I alto, eller ringa vekker. Men han også medtallet størskur, så hvis det lika lag og han bare kan sitte og bruke alt power John, så vidar vi det, så rör han. Ölja kött. Men det påstå av moder honom är till att jag har förbättrat mina försök nog som jag för senast. Och vi tar också rätt att justera några ting så att vi kan följa sin det vi hvis jag hanfär till förhållande som han gärna vill ha. Inlejande runtnar är då fortsatt dagen och lejardagen. A-finalan verer sonnedagen.